Nu har det blivit dags att välkomna en av våra främsta konstnärer som också är en prisbelönt författare. Och en författare som var övertygad om att han inte skulle vinna höll kvällens mest förvirrade och charmerande takter. Ni förstår att jag har ingenting att säga om det här, för jag är helt liksom lite förstörd av det här. Men det var jätteunderbart, och du pratade så fint om boken också. Jag kände mig in. Tacksam för det. Helt roligt att träffa dig, Amanda. Vi har ju bott, vi har bott grannar nämligen i Värmland. Ja. Vad ska du göra när det har funkit in då? Oh, jag tror jag ska gå hem och lägga mig och se på tv, tror jag. Varmt välkommen, Lars Lerin. Du suckar och böjer ner huvudet lite. Hur var det att se det där? Ja, alltså, det är ju lite jobbigt, måste jag säga. Men man får ju stå ut med lite av varje i livet. Det var när du vann Augustpriset 2014. Ja. Då var det den svenska naturen som var i fokus. Mm. Nu är det målningar och personliga betraktelser i textform från Lofoten. Och det är en speciell plats för dig. Ja, det är det ju, för det hade jag ju liksom drömt om sedan jag var barn och tonåring, att jag skulle komma dit. Och sen har jag ju levt där och bott där och målat och arbetat. Och ja, så att jag har ju gjort en bok då, just därifrån. Du, i boken så skriver du att det är ett slöseri med livet att inte bo i Lofoten. Ja, det känns ju så. För att när jag kommer dit nu, för jag var ju där i somras och då tänkte jag liksom att det här, varför har jag inte det här i mitt liv längre? Det är liksom lite sorgligt. Men jag har det ju i mitt hjärta och jag kan ju arbeta med det i bild och så, även om inte jag bor där. Hur ofta har du med dig det? Alltså, hur ofta tänker du på den tiden? Ja, det ligger liksom som en ruva liksom i bakgrunden faktiskt. Så det, Lofoten, det har jag liksom inte riktigt släppt. Och det var där det hände så mycket och det var... Ja, det är liksom både på gott och ont som jag har det liksom med mig. Ja, för det var ju en jobbig tid också. Fick ett abrupt slut med kopplingar till ditt missbruk då. Vi ska prata om det lite senare, tänker jag. Eller om bara en liten stund faktiskt. När... Det är som akvarellmålare han har slagit igenom. Någon kritiker tyckte till och med att Lars Lerin var för skicklig. Jag är ganska duktig på rent tekniska saker och det försöker jag ju att använda mig av som någonting bra. Men viktigast är ju att man har någonting att berätta och liksom att det är en känsla och en närvaro i det man gör. Ja, det var det andra klippet från arkivet som vi visade med Lars Lerin och reaktionen var ungefär detsamma. Det var den. Det var känslan här också, eller? Ja, det är ju inte en rolig känsla, precis. Är det inte? Varför då? Nej, men du vet, jag vet inte. Det är liksom lite jobbigt, tycker jag, att se sig själv. Så, men jag ska inte klaga. Du pratar om att du har någonting att berätta. Känner du fortfarande att du har någonting att berätta? Jo, alltså det här, alltså egentligen så berättar jag väl ofta samma sak egentligen. Men jag försöker ju att överraska mig själv också genom att jag... För även om jag gör samma motiv så är det ändå så att jag har ju blivit äldre och jag ser saker och ting på ett annat sätt. Och så lite annorlunda hoppas jag ju att det är. Så man märker ändå en utveckling när man ser dina målningar, att du kan säga att där var jag 25. Jo, jag ser det ju och jag ser ju vilket tillstånd jag har varit i också. Mm. Och just nu så berättar du om din tid i Lofoten. Du bodde väl där i 12 år. Ja. Du har släppt både en bok och en tv-serie som kommer i januari. Som kommer gå på Sveriges Television. Bland annat en tuff tid där kopplat till beroendeproblematik. Mm. Du förlorade dig själv kan man väl säga. Och dessutom en av dina stora kärlekar. Mm. I livet. Jag ska snacka mer om det, men först tänker jag att Henrik ska dra en liten bakgrund. Vem är egentligen Lars Lerin? Svaret får vi nu. Ja, men här har vi honom. Det är alltså mannen som med sin filterlösa stil och sina otroliga penseldrag kanske blivit den allra mest älskade värmlänningen som vi har i Sverige. Och numera så är ju Lars Lerin inte bara konstnär utan även författare. Han är tv-personlighet och jag tänkte att vi ska börja med det förstnämnda.
För Lars, han är ju en extremt hyllad konstnär. Sedan 2012 så driver han den egna konsthallen Sandgrund i Karlstad. Och ett av hans senaste och förmodligen största verk hittar vi numera på Kungliga slottet i Stockholm. Den 8 kvadratmeter stora väven som är gjord efter en akvarell då utav ingen mindre än Lars Lerin. Och som riksdagen och regeringen nyligen lämnade över som en gåva till, ja just det, kungen. Och visst har han ju även träffat kungaparet förr. Så här såg det ut 2016 när han fick motta en medalj för sina insatser. Dels som konstnär men också som författare. Och just författaren Lars Lerin, han har hunnit ge ut över 50 böcker som han också har prisats för. Här ser vi honom när han poserar med Augustpriset som han fick motta 2014 för boken Naturlära. Men det där riktigt stora folkkära genombrottet, det kom nog ändå när han 2016 klev rakt in i tv-rutan och succén den lät inte vänta på sig. Samma år så prisades han på Kristallengalan när han fick motta priset som årets tv-personlighet. Och det har blivit mängder av tv-program sedan dess. Och 2020 ja, då fick han det vi nog skulle kunna kalla för det allra finaste uppdraget som man kan få i tv-branschen. Nämligen att tända ljuset som julvärd i SVT. Och nu riktar Lars ett stort fokus på en och samma plats, nämligen Lofoten i Nordnorge där han bodde under 80- och 90-talet. Där återanvänder han både i sin nya bok och i en kommande konstutställning och lägger därtill en tv-serie på SVT. Tack för det, Henrik. Jag och Lars, 23 år har gått sedan du lämnade Lofoten. Mm. Vad var det som hände egentligen? Ja, alltså jag hade ju dragit igång, förstår du, liksom, eller det har ju mitt missbruk av mediciner och alkohol hade ju liksom tog en ände med förskräckelse, så att jag var ju i den där spiralen neråt och till slut så gick det ju inte längre, utan jag var tvungen att packa väskan och åka hem då till Värmland. Så att, och där hade jag mitt lilla hus kvar och så där. Så, att, så där fick jag liksom starta om på nytt sen och med små steg få ett liv utan bedövning. Vem var Lars Lerin då som behövde den där bedövningen? Jag var ju en väldigt rädd människa och så att jag hade ju liksom byggt upp en sån social skräck. Allt sedan jag gick i skolan och under utbildning och livet och sådär. Så att jag var ju helt, tyckte jag, handikappad socialt. Så att jag behövde ha den där medicinen, tänkte jag, liksom för att jag skulle få mod och självförtroende och sådär. Hur fångad skulle du säga att du var av missbruket? Ja, jag var helt beroende. Jag kunde inte göra någonting vet, utan det. Så att det var bara min dagliga dos som jag skulle ha, annars så kunde jag inte fungera överhuvudtaget. Det blir väldigt starkt den här boken med målningarna och de här personliga betraktelserna. Där du bland annat beskriver hur, man, eller hur du vaknar upp ofta bakfull, du isolerar dig själv som du är inne på. Det är något vitrinskåp som går i golvet, du slänger ut en tv till och med genom fönstret. Hur är det liksom att, hur är det att minnas tillbaka på det här? Nej, men alltså du vet, jag har ju ältat detta för mig själv och för andra också väldigt och bearbetat det, så att jag kan inte liksom nästan se det som att det är jag som har gjort det, utan jag, ja, det är, men det är ju en del av min historia som jag får liksom försöka att hålla aktuell för mig så att inte jag börjar slänga ut tv-apparater igen då. Nej. Men kunde du, liksom, du kunde fortsätta måla? Du målade på under den här tiden? Mm, jo, men det har jag alltid kunnat ha gjort i vilket tillstånd jag än har varit i. Så det var mycket det. Därför tror jag som jag överhuvudtaget har överlevt. För jag hade det liksom att gå till varje dag. Så målningarna ut på ett speciellt sätt under den tuffa tiden? Ja, då var de lite mer hit och dit kan jag säga. För då du vet, jag hade inte riktigt styrsel på min tillvaro och inte på mitt målande heller. Men du, jag tänker, var det givet, nu har du skrivit den här boken, tv-serien kommer. Var det givet att återvända? Jag tänker att det kan vara så fyllt av smärta att det hade varit enklare och bara, men jag skiter i det. Och gå tillbaka till den tiden, var det givet att göra det? Nej, det var nog inte det, utan jag tänkte nog liksom många gånger, och särskilt när jag kom dit, att vad fara och gör jag här igen? För
det var inte så lätt alltså, att möta sina svarta skuggor där. Men samtidigt så är ju det där landskapet någonting så fruktansvärt fint och så. Och den där miljön där, det... Så att, jo, men det var väl värt att komma dit i alla fall tillbaka. Var det liksom ett sätt att hantera det på? Att ja, det på får jag väl säga. Och nu var ju Junior som jag lever med, han var ju med också. Och vi, det var ju ett annat sammanhang nu, så jag behövde ju inte liksom hela tiden fokusera på det jag hade haft där, utan att det var ett nu och liksom en tid framåt och så där med livet. Jag tänker på det här med förlåtelse. Mm. Hur resonerar du kring det? Var det ett sätt att åka dit och få förlåtelse av någon annan? Eller är det att du vill förlåta dig själv? Ja, det är väl mycket det går ut på. Att man måste ju ändå göra det och inse att man har varit väldigt sjuk. Alltså, och fast i ett missbruk. Och det är ju ingen som går in i något sånt frivilligt. Men ja... Jag vet inte riktigt, men sen är det ju det att jag har ju skadat den jag levde med förut. Och det kan jag ju liksom inte göra någonting åt annat än att jag är ledsen för det, vet du. Och, så att, och att jag förstörde våran tillvaro, våran relation. Hur har du gått med den där förlåtelsen då? Jo, alltså jag har ju träffat honom en gång sedan dess och så. Så att, och, ja, vi hade väl båda skuld i det där, tyckte han då. Men det tyckte ju egentligen inte jag. Så jag vet ju vilket odjur jag blev när jag fick de här medicinerna och blandade med alkohol. Då blev jag ju liksom som en galning. Men har du förlåtit dig själv? Ja, alltså jag måste ju försöka göra det. För att jag kan ju inte ta någonting tillbaka. Och jag måste ju inse liksom att jag hade inte gjort det där galenskapen om jag inte hade varit... påverkad av kemiska saker. Du avslutar boken i nutid med att konstatera att den grå vardagen har alla nyanser som jag behöver. Mm. Vad menar du med det? Jo, men alltså, jag behöver inte ha några äventyr längre, tycker jag. För nu räcker det med det, utan så bara jag kan köra iväg barna till skolan och så där, och att jag får ha min tid i ateljén och leva ett lugnt och stilla vardagsliv, så tycker jag det räcker, vet du. Så några mer eskapader behöver jag inte nu för tiden. Men du har fortsatt måla Lofoten. Ja, även efteråt. Vi har lite bilder från din ateljé här. Mm. Jo, jag har ju inte kunnat släppa det, vet du. Och sen jag var där nu så igen, så fick jag ju blodad tand och liksom fortsätta och jobba med det där igen. Du, apropå den där vardagen som du var inne på, den innehåller inte bara att hänga i ateljén, utan du har några unga att ta hand om också. Mm. Vilket också betyder besök i olika ishallar. Mm. För du har blivit hockeypappa. Ungarna spelar hockey. Ja. Men Real Madrid tröja där också, så lite fotbollstouch också. Ja, just också. Det. Ja, de är så tuffa, de där två, vet du. Så att... och jag som aldrig har varit intresserad av idrott och sådär, så nu måste jag liksom möjliggöra det där så att de kommer till ishallen och träning och så. Hur har det varit då? Ja, men det tycker jag är roligt, förstår du? För att det är så kul att se deras lycka och entusiasm för det där. Så det tycker jag är värt mycket. Men hur är Lars Lerin på läktaren när ungarna spelar hockey? Liksom, är det du som står i föräldrarnas hejaklack eller nej, lite bakgrund? Jag är väl inte så att jag vrålar ut och, liksom, och hejar så. Men det är klart att alltså, jag tycker det är kul när det går bra för dem och att det är någon av dem som gör mål, det måste jag ju säga. Men att du blivit sugen på att dra på dig skridskorna själv då och börja lira? Nej. Så stort har inte sportintresset blivit? Inte så. Nej. Då kanske jag får liksom hjärtflimmer. Vi har, tror jag, en bild på hela familjen här. Mm. Fantastiskt gäng. Vad tror du att Lars Lerin på 80- och 90-talet, som du har beskrivit här tidigare, skulle säga om den här Lars Lerin 2023? Ja, han skulle nog ha tyckt, vet du, att det där är bara någon sorts surrealism överhuvudtaget. Han skulle aldrig kunna föreställa sig det där. Alltså. För alltså, livet har såna konstiga krokvägar som man aldrig kan liksom räkna ut. Så att jag fattar ingenting egentligen.
Men det blev rätt bra, va? Jo, det får jag väl lov att säga. Vad skulle du säga att det här gänget betyder för dig? Jo, men alltså, de är ju min vardags och kärlek och allt. Så att, jag kan inte föreställa mig livet utan dem nu. Vet du, så att, nej, det är helt ofattbart. Fler ishallar blev det, fler matcher att kolla på, Lars. Vi ska också säga att, att boken Lofoten finns i butik. Och SVT-programmet Lars Lerin på Lofoten har premiär den 9 januari. Du, vad trevligt det var, ja, att ha dig här. Roligt att se er. Varmt välkommen tillbaka. Tack, och lycka till framöver.